Ja, då är ni välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt i Camperbygget. Det som är på gång här nu, det är ju att få rätt på dörrarna. Jag ska ha en dörr på varje sida, har vi bestämt, va? Och det är ju så att jag blir ju inte yngre, va? Och jag känner ju det, ju äldre jag blir, ju stelare blir jag i gamla krigsskador och lite dåliga axlar och lite dåliga knä och hej och hej, va? Så jag måste ju komma ut in enkelt i den här vagnen. Hade jag tänkt. Och så jag såg att de här senit här som är 80 gånger 80. Jag tror till och med jag ska göra den lite större. Den känns lite liten faktiskt. Alltså lite högre hade inte skadat. Man ska ju tanken är att jag ska kunna sitta här och liksom, ja, ta en kaffe och titta ut och lite så, va? Och kunna leta in i han och leta ut. Bredare tror jag knappt jag behöver han. Så att 80 kanske blir bra bred. Men jag kunde höja han lite grann kanske till 90. Så kommer taket där. Kan till och med flytta in han lite grann så kanske lite så han är där. Och så till 90 där. Det kunde man ju börja fundera över. Så det blir mycket sånt i detta avsnittet och gå här och vela lite. Och när det väl blir så smäller vi han, så sågar vi han på plats. Och då blir han 90 där, så ska han ju bli rund där och sen en liten rundning där. Men får vi vara lite estetisk också i förhållande till det andra. Som allting annat är runt så får inte det vara helt fyrkant. Så det är en bra början. Eller hopp, Håga och Töser. Det är detta vi ska syssla med detta avsnittet. Ja, det var regeringen ute precis och godkände detta här. Det är 80 där och 95 tror jag när jag tejpar på en bit där. Så ska han bli lite rund där och rund där och så handtag där. Så ska han öppnas på det hållet. Har man bägge två öppna så sätter man gummiband där mellan och håller det på plats. Jag vill inte öppna på det hållet för jag vet inte riktigt vad jag ska göra skärm. Den kanske kommer upp någon bit. Jag tror jag ska flytta bak bagaxeln också. Så är jag inte låst för att om jag nu vill göra en häftig bakskärm som passar i detta stuket, va? Så ska inte dörren vara i vägen. Nej, det blir lite större dörr så man kan komma in och man kan sitta här på kanten utan att behöva huka för mycket. Det är inte helt lätt att ja, hitta hur man ska göra. Men så får det nog bli. Det är första i varje fall. Och så blir det givet ett fönster här också. Det måste bli rakt så, men det blir runt där nere, va? Så man ska kunna öppna upp det och ja, kanske till och med kunna plocka av det. Vi får se hur vi gör. Allting blir hemma tillverkat sen i plåtverkstaden, så att det kommer att ta sin lilla tid detta. Ja, då har jag fattat ett beslut, eller vi ihop i familjen, eller jag och min fru rättare sagt. Så jag har gjort en mall här nu. Så här blir dörren här. Eller så här blir det. Så han kommer att komma där och så. Så det är mallen. Så nu ska jag spika upp den så nät och ha den att såga efter. Nu kommer jag inte följa den slaviskt. Jag kommer kanske ligga lite utanför. Va? För det är mer så att jag inte kommer för långt in när jag sågar. Va? För det är livet att såga med sticksåg. Så jag har den som liksom mall och kör kanske några millimeter utanför. Och då kommer han ju 7,5 cm upp och madrassen är över 10 så är det lite stort så man inte sitter och lutar benen emot den utan man ska ha madrassen liksom för mig. Det är, jag vet inte, men det blir nog bra ändå. Så det blir nästa. Upp med mallen och så gör vi hålen, sen är det glömt och så kör man vidare bara. Thank you.
Så, då har vi en bra märkning till att köra efter. Det är lite vad det är att öppna upp en flygfärdskiva så. Blir det bra eller vad blir det? Nu får du be vilket du vill så får vi göra det så bra som vi kan. Men storleken blir bra, det tror jag. Det är som sagt, man blir inte yngre. Men, det tror jag blir super detta. Man får ju tro på det man gör så kallat, om det ibland kan vara jäkligt svårt. Fan, det var ju supersmidigt att köra med den först. Nu har man ett jättebra spår att följa. Man kan ju köra igenom med den här också, men den är inte lika snabb. Så att, som sagt, det är ingen altartavla i nu. Det blir ju sen när man slipar in. Och här ska det vara lite spricka också, så dörrarna går att stänga. Ja, det är bara att köra på. Ja, det ska bli spännande att se nu hur det ser ut. De här har man ju väldigt nytta av, inte bara när man formar plåt utan även när man formar trä eller plyfär. Så. Det blir nog fan skitbra alltså. Gott om plats att krypa in ju, för en gammal sliten man som mig. Ja, det var ju nice ju. Det är lite sådär när man liksom bygger efterhand som man känner för det va. Men det är också jäkligt skoj att bygga efterhand som man känner för. Om man säger så, så att... Ja, det har gått en plats där inne. Det blir svinbra, som vi sa på österländska. Det blir svinbra. Då fortsätter vi. Då var bägge hålen uttagna och det blev över förväntan. Det här blir suveränt. Man får lite nya idéer hela tiden. För är man ute och det är varmt som fan och solen står på så kan man, jag tänkte jag ska faktiskt göra ett bord här inne som man fäller upp. Vi ska ha sådana madrass som man kan fälla upp och trycka in där till hur, alltså in emot där va. Då kan man ha ett bord här ju så kan man ju sitta här och käka och ha maten här inne va. För slipper man solen stå och dassa på maten så smöret flyter iväg av värmen och så sitter man på varsin sida och käkar här och snackar skit. Man kan även då kanske i framtiden sätta någonting, ja, någonting här också, någon parasol eller någonting. Det blir kanske tält, jag har inte en aning. Drömmar får man som sagt. Jo, nu är det grovt utskuret, det är lite krokigt att säga nu, men nu har vi en kontur som är något som är rätt, som vi kan liksom rätta till sen. Då var det färdigt. Det blev skitbra.
Det är ju frågan om jag ska börja regla lite grann så får den lite mer stabil stommen här. Lite på taket. Ja, jag tror jag gör det. Jag får gå och fundera lite på det. Men varför här är ju öppet. Det blir ju frisk, man kan få en frisk luft här och sånt mitt på dagen också. Så att... Ja, det blir nog bra. Alltså, det var inga problem med backen, men det, jag var lite orolig att jag hade gått ut för långt med dragstången är så jävla kort med han va. Jag trodde dragstången var längre som de är på andra släpar va, men det var ju inga problem med backen så ja, det blir superbra. Det är bara att kasta på en engångsförsening sen är det bara att ge ut tälta, glatta liv. Ja, man får vara nöjd. Vi får köra på detta. Tror jag ju nu. Vi är ju inte färdiga nu så att mycket kan hända. Frihandsbygger. Och det blir ju bra där med... Vad heter det? Det är ju inga problem att ta sig in. Och man sitter ju bra här om man vill fiska. Om man har sjön här. Kan man sitta här och fiska? Mysigt. Ja, jag är positiv nu. Jag har inte några större motgångar än så länge. Ja, då har jag börjat så nät. Sätter, vet du, 20 cm emellan. Inte 20 cc utan 20 cm emellan. Och som sagt, jag jobbar ju för det mesta ensam. Så man blir lite sådär... Du märker där. Sen är ju en sån här svitsutång på den ena sidan. Den är ju liksom fyrkantig där så man kan lägga det i trägeln. Oops, det ska gå så fort när jag filmar så man inte ska bli uttråkad. Så. Så, då ska jag bara skruva lite skruvar innan jag börjar lägga upp den. Så, då är det förberett, ska vi se. Försöker limma allting, får för mig att det blir starkt som tusan då. Brukar ta en spackel så, eller brukar jag gör det nu i varje fall. Så trillar inte limmet då när man vänder han och håller på.
Trallskruv där. Och där till batteriet slut. Men så är det ett ganska smart sätt när man är själv jobbar. Att man skruvtvingarna, de är bra till det liksom. De, eftersom de är raka där när man lägger upp och ädan så blir det så nära som det behöver bli. Ja, då blev det färdigreglat. Det såg ut så här då. Va? Och man kan säga här då. Va? Här blev en liten lucka längst, ska vi säga, så att ni ser mig. Längst ner blev en liten lucka, sen kommer här att bli en stor lucka som fälls upp när man ska göra mat och sånt. Ser ut så där framme. Så blir det en lucka där. Det fälls på det hållet så man kan få in luft och plus att man kan vad heter det, ha öppet på kvällen om man vill. Där blir nog en taklucka också givetvis. Eller givetvis är det inte, men jag tror det i varje fall. Och där har jag börjat på nästa veckas film redan. Så att den kommer inte igen i filmen. Så då tror jag inte vi hinner mer denna veckan. Det blev dörrarna. Det blev reglat. Vi var ute och provbacka lite så. Va? Som jag sa, var lite orolig för en lite kort dragstånd. Men det var inga problem med backa som ni sa. Så vi fortsätter nästa vecka. Ha en fin fortsatt helg. En fin fortsatt vecka. Hoppas alla mår toppen. Här är det prima. Hej på er.